Norden är extremt. I varje fall när man ser till de så kallade frihetliga värderingarna. Det innebär bland annat att nordbon i allmänhet och svensken i synnerhet är mer individualistiska och sekulära än någon annan region i världen. Pontus Strimling, du har forskat på hur värderingar förändras över tid. Hur blev det egentligen så här? Så de här värderingarna som vi ser som extrema, det är något som har kommit över hela världen. Men det kommer i lite olika takt. Och det hänger ihop med hur mycket välstånd man har. Och i Norden så har bland annat på grund av fackföreningar och liknande varit väldigt bra på att fördela de resurser som industriella revolutionen har gett mer jämlikt. Så det blir fler som har det bra, så det blir fler som utvecklar den här typen av frihetliga värderingar. Och ser man det här överallt i världen? Ja, så man ser samma utveckling i princip överallt. Det finns några stater där man inte har yttrandefrihet. Och då ser de här processerna lite annorlunda ut. Men annars så ser vi samma stegring av värderingar. Så om vi tittar på synen på homosexualitet så blir den mer tillåtande i nästan alla länder. Men vi har gått snabbare i den resan. Om jag pratar om nordiska värderingar, vad tänker du då? Man kan både säga att vi kan prata om nordiska värderingar och att det är problematiskt. Så det som gör att vi kan göra det är att värderingarna är väldigt lika i de olika nordiska länderna. Vad man inte kan säga är nordiska värderingar i meningen att det skulle vara något konstant. Så de här värderingarna som är lika inom Norden, de såg annorlunda ut i Norden för 20 år sedan, för 50 år sedan och så vidare. Det är bara att vi har rört oss samtidigt i samma riktning och snabbt. Men om vi då går tillbaka lite i tiden. Låt säga att en människa från idag reser tillbaka till år 1850. Vad tror du att man skulle reagera på rent värderingsmässigt om man gick omkring i samhället då? Så det skulle vara precis sådana här saker som stöds av de konservativa värderingar som vi inte har kvar. En lojalitet till nationen, en brinnande nationalism som fanns kvar. Andra uppdelningar i samhället, hur självklart det är att kvinnor har en annan roll än män. Att i familjen så lyder man familjens överhuvud, att man lyder strukturer, auktoriteter, att man tycker om starka ledare på ett sätt som vi inte gör idag. En känsla av rasism, att folk var olika i folksjälen, att irländare var snåla. En sak som man liksom inte kan säga idag. Och det märks också om man tittar på saker som Nordisk familjebok och hur de skriver om irländare, samer. Det ska vara en faktabok, det ska vara ett uppslagsverk, men de har en självklarhet kring att en etnicitet avgör ens karaktärsdrag, hur man är som person. Så om vi går tillbaka till idag, så alltså för det mesta tycker man ju det man har omkring sig är det normala. Men om vi säger då att utvecklingen pågår i samma riktning som den verkar pågå i, vad kommer vi då tycka är normalt i framtiden? Skulle du kunna ge några exempel på åsikter du tror att nordbon kommer att ha om 50 år? Så många av de saker som vi ser idag kan vi säga att vi vet vilken riktning det är på. Så synen på transrättigheter, de kommer bli mycket starkare. Det kommer bli en självklarhet att man delar lika på föräldraförsäkring och så. Rätten till dödshjälp, att det ska vara lagligt för vuxna syskon att ha sex med varandra istället för olagligt som idag. Det är också frågor som där de liberala argumenten ligger rätt för en förändring men som ligger framför oss. Ja, för de här frågorna du tar upp nu, det är ju inte dina egna åsikter utan det finns en modell som ni har byggt upp. Kan du beskriva lite hur den här ser ut? Så modellen handlar om att åsikter förändras beroende på vad det finns för argument. Och de här liberala människorna som uppkommer när vi har välstånd, de lyssnar bara på en viss typ av argument. De lyssnar på argument som handlar om frihet, rättvisa och att inte skada andra, ta hänsyn till andra. Och alla andra argument som tidigare fungerat, till exempel att det står i Bibeln, att det är traditioner, auktoriteter, lojalitet, de funkar inte längre. Så vi tittar på alla frågor, så tittar vi hur mycket argument finns det som liberala människor lyssnar på för frågan och hur mycket finns det emot. Och ju mer det finns för än emot, desto snabbare rör den sig och det är den riktningen den rör sig. Samtidigt så finns det ju en del frågor där det skiftar lite långsammare, till exempel abortfrågan. Kan du förklara varför det är så? Precis, så i de frågor där det finns argument som liberaler lyssnar på i båda riktningar. Så abort så är ju
Anledningen till att det ska vara fri abort handlar om omsorg om mamman, om hennes frihet. Och argument som är emot det handlar i väldigt hög grad om omsorg om det här ofödda barnet eller fostret. Och det finns en hel del i Sverige som tänker att de är för en helt fri abort. Men det är väldigt få som tycker att en fri abort ska kunna vara till vilken vecka som helst. I Sverige så är det fri abort fram till vecka 16 och efter det behöver man särskilt tillstånd för medicinska anledningar. Det är väldigt få som tycker att vi ska expandera det till vecka 38. Ja, det verkar ju som att utvecklingen bara går åt ett håll och det är ganska snabbt. Till exempel är det ganska svårt att tänka sig att när den första Star Wars-filmen hade premiär, då användes fortfarande giljotinen som avrättningsmetod i Frankrike. Men vad skulle då behövas för att värderingarna skulle röra sig åt andra hållet, alltså mot det konservativa? Då var ju redan giljotinen en utveckling i den här riktningen. Innan dess så högg man av, var en bödel som högg i huvudet med yxa. Man utvecklade giljotinen just av omsorg, av liberala skäl, för att det skulle vara mer humant för de som avrättades. Om vi ska förstå hur fort det går, så när jag föddes, då fanns det inte ett enda land i världen där det var förbjudet att slå sina barn. Och homosexualitet klassades som en psykisk sjukdom i Sverige. Det här är idag extrema åsikter. Det är svårt att hitta någon som skulle säga att homosexualitet är en psykisk sjukdom. Eller att vi borde få slå våra barn. Så det är en enorm utveckling bara under min livstid. Om vi tittar globalt så ser vi också att fler och fler länder gör det förbjudet att slå sina barn och det är inga som börjar tillåta. Och samma sak med kvinnlig rösträtt där det har gått ännu längre. Där vi ser att från början så har kvinnor inte rösträtt i början på 1900-talet. Och sen börjar länder införa det och de nya demokratierna som kommer införa från början. Och idag finns det i princip inga länder där kvinnor inte har rösträtt. Och de få gånger vi har sett det gå åt andra hållet, då är det extremt. Då är det när talibanerna tar över Afghanistan, då förlorar kvinnor sin rösträtt. Men annars har vi inga exempel på att det går åt det hållet. Det är ju lätt att tänka sig att ett samhälle som bara fortsätter bli liberalt också bara blir mer och mer individualistiskt. Och i ett sådant samhälle, vem skulle då vilja engagera sig i föreningslivet eller göra värnplikten? Vad tänker du, Pontus? Alltså, när det gäller att kasta oss ut i ett mer liberalt samhälle så har det som är problemet har alltid varit att man måste ge mer tillit till att individer kommer att lösa de här problemen. Om vi har en lag som kräver att alla gör värnplikt, då vet vi att vi har tillräckligt många som försvarar vårt samhälle. Om vi tar bort den, då måste vi lita på att tillräckligt många ställer upp. Men hittills har det gått bra. Hittills har det löst sig överlag. Men det är klart att vi vet inte. Jag vet inte och ingen annan vet heller om det här är gränsen. Om nästa steg kommer skapa det kaoset som konservativa alltid är oroliga för. Samtidigt som den här liberala individualiseringen kommer som är väldigt bra för individen, ger mycket rättigheter till individen, så ser vi att intresset för föreningslivet går ner. Och vi vet att föreningslivet har väldigt nyttigt för att stärka demokratin i Sverige, för att få igenom gruppers rättigheter. Så risken är väl att man slutar kämpa för bättre strukturer och istället fokuserar väldigt mycket på vad som är bra för individen. Och det är inte alla problem som går att lösa på det sättet. Men egentligen det vardagliga livet, hur skulle det här kunna påverka oss där? Så det här är väldigt spännande. Det här är vår allra senaste forskning. Så vad vi ser där är att vi har undersökt vardagsnormer i 80 olika länder över hela jorden. Där vi tittar på, får man skratta på jobbet? Får man kyssas på gatan? Sådana här saker. Om man ska sammanfatta det så kan man säga att i länder där det är mer okej att vara homosexuell är det mindre okej att vara högljudd. Ja, med er modell så kan man faktiskt se in i framtiden. Vad vore fördelarna med att vi fortsatte i samma riktning? Fördelen är att vi kommer i ännu högre grad ha rätt att vara fria som individer, att det finns omsorg om individen och att det är mer rättvist. Det finns fortfarande mycket diskriminering av kvinnor, av invandrare, så det kommer bli ännu mindre av det. Det kommer bli ännu fler som har möjlighet att bli lyckliga. Vi ser ju att liberala samhällen som det ser ut idag är de lyckligaste samhällena i världen. Det finns ingen anledning just nu att tänka att det inte fortsätter i den riktningen. Men ser man inga hack i kurvan någonstans? Någonstans kan vi absolut se hack i kurvan, speciellt när det händer extrema saker.
Om vi tittar på våld istället så kan vi se att när det har varit inbördeskrig någonstans då ökar våldet i hemmet. Men överlag så går våldet i hemmet ner. Så det finns alltid hack i kurvan. På samma sätt som om vi skulle titta på uppvärmningen av vår planet så är det inte så att varje år är varmare än det förra året. Utan det finns hack i den kurvan också. Så man behöver zooma ut lite och titta på det stora mönstret. Och då finns det inga hack i kurvan.